Nu ska vi se vad som händer om man förminskar något föremål. Och jag har min drake här som jag ska förminska. Och då ska vi först mäta hur lång draken är från början. Nu ser ni inte här, men ni får lita på mig. Den är 9 cm lång. Draken är 9 cm lång i verkligheten. Den här bilden som jag tog av draken, den är ju en förminskning. Här är draken på riktigt och här är den förminskade bilden. Vi ska mäta hur lång draken är på bilden. 3 cm var draken på bilden. Så 9 cm på den riktiga draken här, 3 cm i verkligheten. Så här alltså. 9 cm på bilden. Nej, 9 cm i verkligheten ska jag säga. 3 cm på bilden. Och då säger vi ju förstås att det är en förminskning och vi ser att det är skala 1 till 3. Den där trean, den talar om hur mycket mindre den är. Alltså hur stor, att den är en tredjedel av den verkliga storleken. Hade det varit 1 till 2 hade den varit hälften så stor. Hade det stått skala 1 till 4 hade den varit en fjärdedel och så vidare. Ofta ser man det här på kartor också. Kan det stå skala 1 till 10 000 kanske på en orienteringskarta. Då betyder det att den har förminskats 10 000 gånger. Så att kartan är en 10 000-del av verkligheten. Så fungerar